Deus comissiona. Why I'm a super jerk.
alla händer nu. Kom igen fram och dansa lite. Det är bara kul. Vi ska röja nu. Det är kul ikväll, eller hur? Kom igen! Vi ska ha kul! Ja! Ska ni med kul, eller hur? Ja! Thank you.
Thank you.
Nu att vi också är.
Thank you.
Simon. Jag har en låt till. Vill ni höra den? Ja! Okej. Då kör vi den också. Ja, två stycken. Det var inte majoritetsbeslut kanske. Vill ni höra låten? Ja! Okej. Ja, nu är det lite bättre. Tack för att ni är där inne. Ni också vill. Lies. Okej, vi börjar närma oss slutet av konserten. Jag tycker vi föreslår... Jag föreslår att vi ger ett live... Ja, just det. Reclaim! En stor applåd! Jag vet inte vad ni tror, men jag tror inte riktigt på den här att vi inte har en låt till. Så jag tycker vi ropar in dem! Jag tycker vi ropar en gång till, kan vi hänga på? En gång till, en gång till.
Har du en mer låt, Clay? Oscar! Kom igen, ni kan inte lira något på tjejn! Yes, en gång till! Åke Wernberg, Lennart Karlsson
på resten av teamet. Säg tack! Oj! Vi måste tacka Peter bakom mixerbordet också. Peter, du är underbar. En applåd! Tack! Mer! Tack så mycket och välkommen tillbaka hit. Det finns fika nu i fortsättningen av kvällen. Tack, hej! We'll be right back.
One, two, three, four. Yeah.